broken. Working. Maybe door problems. If it's not fixed. Floor Otis. Focus. Still working original. Original condition. From 1967. Yeah, very nice. That's glowing. That's what I'm doing. Yeah. So. Twice I drifted off. Can we? Eller skrämmer jag dig? Old door. New door. Ska vi byta nu? Jag kör riktigt hela vägen. Men jag menar, byta kameran. Känns ingen video ännu på den här sen så byter vi den. Så får riktigt hela vägen. Den kanske kommer. Jag verkar ha servat dörren nu. Smällar det här. En dåligare start. Det är så klassiskt. Hela korgen skakas. Ska se om dörren servar nu, för här failar. Stänger bättre nu i alla fall. Det finns ett nummer. 8351 står det för. Mm. Ja, dörren servar i alla fall. Det är bra. Det är bra. Men inte moderniserad den.